I veckan kom ny arbetslöshetsstatistik som visar att arbetslösheten, den ökar nu. För första gången på 8 år så är arbetslösheten bland kvinnor högre än den är bland män. Längst från arbetsmarknaden står utrikesfödda kvinnor med kort utbildningsbakgrund. Socialdemokraternas bidragspolitik låser fast de här kvinnorna i ett kravlöst bidragsberoende. Istället för att ställa krav på språk, samhällsorientering och ansträngning så lämnar regeringen fullständigt walk over till utanförskapet. Det drabbar inte bara de här kvinnorna idag utan också deras barn i framtida generationer som inte får se sina föräldrar gå till jobbet. Nu krävs bidragstak och aktivitetskrav för att ställa krav. Det är att bry sig. Vad tycker du?